Det är ett speciellt band man har till renen. Man är med dem på dagarna, sen kan man drömma om dem på natten också. Det är ju väldigt, väldigt mycket om renen. Om jag är beredd att tro på det den berättar åt mig, så berättar ju den en hel del vad som kommer, speciellt om det är väder och vindar. Och this was starving to death. That's the climate change. Och blir det så att renarna minskas i antal så pass mycket, så blir det så att en hel kultur som följer med renantalet. Och det betyder att